Idag ska vi bygga min kombinerade Iron Farm med Village Breeder i detsamma. Jag har gjort en video, en engelsk version också, men jag tänkte jag gör den på svenska. Så, börja med att ta dig upp ungefär en 10 block. Eller mer, spelar inte så stor roll. Gör en 20x20 stor plattform. Fyll i hela. Lämna en öppning i mitten för att golemsorna ska kunna ramla ner. Det finns ju lite olika sätt att lysa upp hela byggnaden, men jag brukar sätta några lampor lite så här bara. Annars går facklor lika bra, men här också. Så. Sen bygger man väggarna. Gör de två höga. Räkna sex block. Och fyll i 8 stycken. Och gör en två hög. Sen två höga hörn. Sen är det dörrar. Sen är det dags för golv nummer 2. Fyll i hela. Sen, det är egentligen bara repetition av nivån under, så det börjar likadant. Sen är det dags för väggar som är två höga. En half-slab över så att inte golemsarna kommer att spana där uppe. Sen är det dags för vatten. Bygg 4 block i hörnen till en början. Fyll på med vatten runt hela, fast inte uppe på de 4 blocken. Det tar man sist.
om allt är rätt så kommer vattnet stanna precis vid kanten. Sen häller man i hörnet och tar bort blocken under. Allt för att få den här så kallade diamantformen, att allting som hamnar här i flyter neråt, oavsett vart det hamnar. Sen detsamma på undervåningen. Sen är det dags att göra röret ner där golen sen kommer ramla ner. Lika bra att göra den på en gång, för att så fort byborna är där så kommer de att börja ramla ner. Man vill inte ha massa iron golems springa omkring överallt, för det drar bara ner spanen i själva farmen. Så där kan vi lämna det till en början, nu kommer de inte ut därifrån. Sen är det dags att börja bygga plattformarna där byborna kommer att bo. Går egentligen att bygga lite vart man vill, men smartast är att ta den ända ner vid kanten så att byborna inte kommer åt dörrarna. Och då blir det tre block ut runt hela. Sen är det dags för väggarna. Behöver inte vara glas, men ja, det ser ju bäst ut. Så. Sen för att marken ska få vatten så är det lättast att slå ut block här på kanten. På med vatten. Stäng för. Det var så jätteseriöst med hur någonting ser ut just nu. Det spelar inte så stor roll. Min riktiga video finns ändå uppe på kanalen. Lite bättre detaljer och så. Där. Sen är det dags att använda sin lilla hoe.
Det är ganska smart att lämna två stycken fria block, särskilt när man ska få ner sina bybor som man får ta hit på valfritt sätt. Men jag rekommenderar i alla fall en 15 stycken ungefär. Och se till att en av dem är en riktig brunrock, för annars kommer de inte att skaffa mat åt alla andra, så gör de villiga att breeda. Vill man så slänger man på ett tak. Kan vara ganska bra så att man slipper zombisar som tar sig in. Sen är det väldigt bra så man själv kan ta sig in den här vägen också om man behöver. För det är inte alltid att allting går som man vill att det ska gå. Men får heller inte glömma att sätta upp lite ljus här inne. Bara slänga ut lite facklor och lite här och var. Möjligtvis göra det lite snyggare kanske. Den biten färdig också. Sen är det dags för dödarkammaren kan vi väl kalla det. Och den är vanlig standard som alla såna här Iron Farms använder sig av. Skyltar för att hålla lavan uppe. På med lava. Hoppers på botten. Som självklart går in i kistan. Så. Vill ni se hur själva breeden fungerar med att få ut byborna, så kolla på min riktiga video om just den här farmen. Den heter Iron Golem Farm with Breeder 2.0. Där finns även bitarna med som gör att byborna tar sig ur så fort de är födda. Men det krävs ju då först som sagt att de här små växer upp, men tar man hit dem utan kreativt läge så kommer de ju förmodligen vara vuxna redan, så då är det inget problem. Vill man skynda på processen så kan man alltid slänga på lite bone meal. Thank you.
så fort byborna börjar känna sig hemma så kommer det även att börja komma golems. Men det var allt. Hej då.